Hej allihopa och välkomna till en ny vlogg. Yes, lördagspromenad del 2. Vart vi ska gå idag? Ska vi gå i det här hållet eller ska vi gå i det här hållet? Jag har ingen aning, jag har gått så mycket promenad här omkring den senaste tiden. Inte lika mycket som ut. Jag har min mamma på raskens väg som är. Ja, i den här vloggen så vet jag inte vad vi ska gå. Det blåser lite mycket om ni undrar. Om ni inte hör vad jag säger så är det att det blåser. Vi ska gå hit. Men kanske vi kan göra. Kan man göra. Och så har vi natur. En liten naturskog här inne. Men ni får komma ner om jag ska gå i den någon gång. Kan ni ställa er i kommentarsfältet. Ska ni kommentera om ni vill ha en sån video när jag går här inne i skogen någon gång. Det kan ni göra om ni vill. För det här nu kan man säga att det här är andra lördagspromenaden. Jag tror det. Och inte kolla igenom alla mina 400 videos som senaste tiden när jag börjat mycket ut telefonen och så. Så ni vet. Det blir så jobbigt. För om det är nästa dag så blir det liksom allting. Det är lättare att hitta. Men så blir det säkert för mycket spelist också. Så ni vet. Det var det bästa att hålla. Vill det gå ut här eller så. Så jag tycker det är lite svårt att veta. Men, ja. Här inne har vi aldrig gått någon, tror jag inte. Jag har ingen aning. Nej. Oj, en kundvagn. En gallerkundvagn. Kan jag visa er för. Ja, men som vanligt. Jag har ingen aning just var man ska gå någonstans. Han går här i naturen. Nu kliar mitt hår lite. Jag har alltid kepsen på mig ute nu när jag vloggar. Ja, så är det. Oj, nu blev det lite sned. Men ändå, just för någonting att säga så har jag inte ätit frukosten och klockan är snart 11 tiden. Ni vet hur det är med mig och frukost. I don't like frukost för tidigt. Jag gillar inte att äta frukost för tidigt för det heller inte gått 2 timmar. Så är det med mig. Många tycker det är lite märkligt. Hur kan du äta så sent? Ja, men jag har tänkt vett om så här. Du kan äta för tidigt. Det smakar ju det smakar typ äckligt på något sätt. Ändå vi ska gå upp den här backen för första gången. Jag vet inte. Nej. Och gå hände något så här jobbigt här när de försökte vara lite jobbigt. Men jag var jobbigt tillbaka för det skulle känna. Se det kändes det bara. Det var bara. Jag tänkte inte nämna vad men det var någon tjej typ. Ja. Men jag kan inte nämna vad vilken ålder det är. Då kommer. För man får inte nämna vad som helst på YouTube. Så det kan bli copyright. Eller något så här. Man bryter mot en lag då. Och det vill inte jag. Nej. Men. Ser väl bra ut. Och jag håller cyklade jag förut till. Jag skulle till Ringsberg typ. Eller var det. Någonstans. Ja. Kan man väl. Ja. Se om det kan lägga upp en till. Promenadvideo då. Ja. Bestämmer man väl själv. Och göra. Vi får se vad som händer. Jag på kanalen. Jag har inte så mycket att planera. Men sen, ni får inte missa dagen imorgon. Imorgon är mors dag. Så då händer det något. Ja men annars vet jag inte. Och nästa torsdag då ska det komma en video. Måste vi se. För det är ledig nästa torsdag. Och så det ska bli rätt skönt. Ja. Här har vi en till naturskog. Naturskog nummer 2. Yes, ni hörde rätt. Naturskog. Ja, så är det. Men det är till naturskog. Det känns bra. Fint med naturen. Ja, nu är det något som går så. Och nu, just det, så här skulle man göra ju framöver nu. Jag sa det i en morgonvideo som jag gjort. Och så får man färd allt det fina. Och bara ignorera det. Så med sidan så kollar rakt min kamera. Så får man inga stirra. För du förstår hur jobbigt jag kommer tycka när folk tittar på när jag vloggar. Men jag hänger ju med er nu. Ja, och nu blir det varmt och skönt. Ja, jag har en gång har gått här på en söndagspromenad. Det var varmt. Det var då när jag var trött, fast jag inte såg trött ut. Ja. Jag kan få med den här fin gröna natur. Jag kan gå så här så för nu är det någon bakom. Kan inte ni se det? Ja, det är mycket folk. Än så länge har jag inte märkt någon blick. Så det känns bra. Ja, nu kör vi.
vanligt ut. Här inne får ni komma till att gå så här, smyga lite på vissa ställen. I några videos, så här doggy smyger kan ni komma till om ni vill ha en sån serie där jag smyger lite. Jag har gjort en sån där serie, doggy gömmer sig. Ja, men ni får göra en serie, ni får komma till om ni vill ha en sån här scen där jag smyger lite på olika så här ställen. Ja, det stämmer jag väl. Nej, det får ni bestämma om jag kommenterar det i kommentarsfältet så jag vet det också. Ja, först kan ni kommentera om det om jag ska gå i skogen där inne. Eller första skogen jag visar. Första skogen jag visar. Och sen kan ni kommentera om ni vill att jag ska gå in eller smyga. Ja, bestämma. Nej, det får ni bestämma. Så blir det lättare att veta. Ja. Det var en gräs, typ bara, om ni undrar vad som lät. Kanske skulle gå tillbaka, för nu börjar det bli 6 minuter. Det är ändå en vlogg. Vissa jag vloggar så här en kvart och 20 minuter, så det känns lite länge. Och ibland en timme. Hur ska man åka scen? Man kommer tappa intresset om det inte är något roligt som händer. För nu känns det som jag vloggar så här hela tiden, som man ser på sidan. Det är inte så. Så här har jag vloggat lite förr för att ni inte skulle se alla blickar, för ni tyckte det blir för dålig vlogg. Alltså det, på något sätt blir det ingen bra vlogg typ. Kan vi ha en till staketbil här? Ja. Ja, men yes, så är det. Jag visar er här byggnaden. Ni ser här. Ja, känns väl bra. Kan få följa med mig på en terminal. Jag följer med. Vi går över hängnaden. Vi kör på ifred av mönsterbilarna. Ja, mönsterbilar. Ja. Kan följa med mig här. Ja, vi går väl. Då har vi annat rött stakethus. Rött staket och vitt och grå stakethus. Nej, det är brunt, vitt och rött stakethus där. Ja, vi har lite träd här också. Vad är det? Köpet. Ja, nu kommer säkert någon som cyklar där snart. Ja, så är det. Någon som går där uppe också. Alltså, vi ska gå nu. Kanske är nöjd med den. Vi kanske ska gå tillbaks. Vet inte. Ja, tycker det är rätt svårt att veta om man ska gå nu till Helleborg. Nu när man har gått så jäkla många. Förlåt, alltså. När man har gått så himla mycket promenadvideos. Det är så fint att jag får med det här. Ja just det, om ett tag när jag så ska jag åka till Spanien. Så ni vet, så tycker jag blir kul. Då ska jag göra en Spanien-vecka. Vlogga där. Ja, det ska bli kul. Varmt ska det bli också. Det får ni inte missa. Om 2 månader, nästan, kan man säga. Nu kör vi ner så nu kommer han. Och nu är någon där. Fortfarande inte märkt någon blick. Skönt fint. Gud vad smart jag är med kameran. Eller telefon. För att jag ska vara lite jobbig tillbaks. Se hur allt folk bara. Varför tittar han inte? Typ så. Ja, men då gör jag inte det. Inte ens länge. Då vinner jag. Så är det. Ja, men så är det. Ja, nu börjar jag säga det igen. Ja, nu är det inte illa. Ja, och nu låter det. Med en gräsklippare. Ja. Ja, nu det är så fint. Så det är inte så bra. Då blir jag så här sugen på att göra en sommarvideo. Typ. Jag bara tänkte jag på. Så här när jag reagerar på sommarbilder. Kan ni komma om ni vill ha en sån video också? Ja, och. Det stämmer. Jag kanske själv. Eller får ni kommentera? Jag vet inte. Just det, imorgon är något som jag inte gillar. EU-valet. Ni kan kommentera om ni bry om er val, EU-valet eller inte, för jag I don't like EU-val. Fast jag är 18 så tänker jag inte rösta. Alltså med 18 år och få rösta bestämmer man själv. Ja, vi kan avsluta en kort 10 minuter på den här vloggen. Här är en skylt på där någon kan visa er lite. Om man nu fönstvis får visa er, ja, det där. Nej, det gillar jag inte. Nej, men nu tror jag ska avsluta för den så 10 minuter. Så tar vi en vlogg i 10 minuter, så det känns bra. Kommit ut lite och fått lite frisk luft. Jag behöver komma ut lite mer. Till exempel bara på frisluft, då var jag ute mycket. Så det känns bra.
Och nu är det inget mer i Alsace. Ja, vi får information om det nu på måndag. Om hur det blir tills nästa år. Så det känns bra. Men nu måste jag sluta med vloggen. Nu har vi 10 minuter över vlogg. Så gilla, kommentera, prenumerera och kommentera vad ni vill se tills nästa år. Jag fixar det. Och se på ringklockan. Sommar gillar som kommenterar som på mig. Och sommar delar och som ser på sommarringklockan. Missar ni all nästa sommarvideo. Hej då! Ja, nu ska jag säga hej då. Hej då.